Kronikan i Makropodd av SEB med Elisabeth Koppelman. I början av augusti skakades börserna av oron för en kommande amerikansk lågkonjunktur. Sen kom en tydlig omsvängning från centralbanken Fed med mjuka signaler från Feds ordförande Jerome Powell följt av en rivstart på Feds sänkningscykel med en räntesänkning på en halv procentenhet vid mötet i september. Börserna har därefter tagit ny fart uppåt. Hur mår egentligen USAs ekonomi och hur stor skillnad gör Feds räntepolitik? Ekonomiska data visar få spår av recession. Tillväxten tog ny fart under andra kvartalet lätt av en stadig uppgång i hushållens konsumtion. Hur ekonomin utvecklades under tredje kvartalet vet vi först i slutet av denna månad och en hel del pusselbitar återstår fortfarande. Men enligt Atlanta Feds så kallade BNP nu-indikator som väger samman inkommande data, fortsatte BNP att växa med cirka 3 omräknat i årstakt, en bit över den historiska trenden. Företagen är enligt enkätundersökningar inte lika glada som innan pandemin men inte superdeppiga heller, åtminstone inte utanför industrin. Hushållen har blivit mer optimistiska om framtiden igen när inflationen kommit ned och räntorna börjat sänkas. Uppreviderade data för hushållens inkomster tyder på att man haft mer pengar att röra sig med än vad som tidigare antagits och inte ägnat sig åt några excesser under våren. Enligt den tidigare statistiken hade hushållen under våren dragit ned sin sparkvot till historiskt låga nivåer kring 3 Enligt reviderade data har sparkvoten under det senaste ett och ett halvt året legat stabilt runt 5 Det minskar risken för en tvär inbromsning i konsumtionen framöver. Arbetslösheten har stigit tydligt, från 3,4 procent våren 2023 till 4,2 procent i augusti i år. Men inte för att företagen skär ner på personal utan på grund av ett stort inflöde till arbetsmarknaden från framförallt invandrad arbetskraft. USAs arbetsmarknad är som en följd inte längre överhettad men inte heller uppenbart svag. Allt det här betyder inte att man kan blåsa faran över för en recession. Ekonomin har under de senaste åren varit motståndskraftig mot Feds höga räntor vilket speglade faktum att både företag och hushåll kunde binda sina lån till historiskt låga nivåer i början av pandemin. Detta är en viktig skillnad mot till exempel läget innan finanskrisen 2008 när en betydande andel finansierat sina bostadsköp till rörlig ränta. Att hushåll och företag har en måttlig skuldsättning som andel av BNP och att hushållens kostnader för bolånen förblivit låga som andel av inkomsterna är ett grundläggande skäl till optimism. Men ju längre tiden går, desto mer kommer höga räntor att bita när nya hushåll ska in på bostadsmarknaden eller när förfallande lån ska läggas om. Den historiska erfarenheten är att vändningar i USA-ekonomin och alldeles särskilt på arbetsmarknaden sker plötsligt och att i efterhand visar sig att Fed väntat för länge med att sänka. Varslen är visserligen fortsatt låga, men det har de varit även vid starten på några av Feds tidigare räntesänkningscykler. Nyanställningarna har saktat ner snabbt sedan i våras. För de... I dagsläget fåtal som har oturen att förlora sitt jobb kommer det att ta längre tid att hitta ett nytt. Kommande arbetsmarknadsrapporter kommer att studera noga av både Fed och marknad för tecken på en fortsatt och nu mindre välkommen avkylning. Stannar sysselsättningen av kommer hushållen att tvingas bli mer försiktiga. Fed har sen i somras uttryckt ökad oro för jobben men samtidigt blivit mindre bekymrad över inflationen. Kärninflationen har på månadsbasis under de senaste tre till fyra månaderna stigit ungefär i linje med Feds mål medan löneökningstakten gradvis växlat ner. Det gör att Fed kan lätta på bromspedalen och börja sänka räntan till en mer neutral nivå där penningpolitiken varken stimulerar eller hämmar ekonomin. Vad som är en normal ränta efter pandemin är visserligen svårt att säga men enligt de bedömningar som Fed-ledamöterna presenterade vid räntemötet i september tror till och med de mest hökaktiga ledamöterna att den ligger under 4 Det vill säga en bra bit lägre än Feds nuvarande ränta på drygt 4,75 Medianestimatet för neutral ränta enligt Feds ledamöter är knappt 3 procent vilket om det stämmer lämnar stort utrymme för fortsatta sänkningar. Feds ordförande Powell har beskrivit sänkningen i september som en ”kalibrering” och signalerat att räntan över tid ska fortsätta ner till en mer neutral nivå även i ett läge där ekonomin förblir stark. Vår prognos är att Fed av försiktighetsskäl skyndar på med räntesänkningarna under hösten kommande två möten och att räntan vid minst ett av dessa möten, troligen november, sänks i ett större steg om 50 punkter. Prognosen innebär att räntan vid årsskiftet skulle ligga på drygt 4 Fortfarande långt över nivåerna innan pandemin. Att ekonomin inte är särskilt räntekänslig är ytterligare ett skäl att inledningsvis gå snabbt fram. Skulle ekonomin, som vi tror, undvika en lågkonjunktur kan Fed slå på takten under nästa år och låta räntan plana ut kring en mer normal nivå på strax under 3 Frånvaron av stora obalanser och excesser hos hushåll och företag stödjer att Fed denna gång lyckas mjuklanda ekonomin. Men utvecklingen under hösten kan bli en nagelbitare i en kamp mot klockan. Det vill också till att vi undviker den typ av plötsliga händelser terrordåd, krig, börskrascher och pandemi som ställt till det för USA-ekonomin och Fed under flera tidigare sänkningscykler och som bidragit till att förvandla vad som sett ut som en kontrollerad inbromsning till en akut kris.